Så här går låten. Så ni vet. Kör. Nu är det dags igen. Vi vet höjställningen. Så sjung hallå, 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 hallå. Tillsammans är vi alltid bäst. Ikväll så blir det fest. Så sjung hallå, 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 hallå. Vi samlar alla som får plats in i bilden och tar en grupping. Hallå, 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 hallå. Tycker ihop att jag är ute, slutar inget. Och tar en grupping. Hallå, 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 hallå. För vi ska ta en grupping. Och vi ska ta en grupping. Oj, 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 oj. Inga mera selfies, för vi ska ta en grupping. Igen. 1, 2, 3, 4, 5. Han och hon och vän. Hej, då börjar vi det här avsnittet av Vila Skaris. Det var ju då min dotter Glans, Silla 4 år, som sjöng Groupie. Yay! Yay! Blivande AIK-are, det hör man ju tydligt. Är det? Oj, hon är stabil. Sjukt spännande podd redan. Oj, oj, oj. Jag vill låta barnen öppna. Vem kan det vara? Det är alltså jag och Fredrik Sander som är hemma hos mig. Och det händer spännande saker. Det kommer ett gäng med barn. Hej! Nu kommer ett grannbarn. Det är inte Veronica Manchels barn. Hej, hej. Hej, hej. Det är Saras barn. Nej, det är inte mitt barn heller. Så gå och lek nu. Just det, Fredrik. Det här går helt i oavbart. Ja. Ja, det är kanon. Ja. Hey, slice of life. Ja. In your face. På en fredag. Ja. Vi är hemma hos mig alltså. Ja, det är korrekt. Det här är podden Vila Skaris. Och, görs ju i samarbete med Munk här nu. Har vi lånat lite utrustning som vi baxat hem i någon form av van som vi har hört på OK's dator. Det behövs för någonting. Den här härliga utrustningen. Jag ska gå och stänga den, försöka stänga den här dörren lite. Ja, jag vill pausa lite igen. Okej, Fredrik, jag lovade dig att du skulle få se. Förra avsnittet så pratade jag och Jörgen om våra rafflande marsvin. Ja, just det. Nu ska du följa med mig in här i barnens rum och kolla hur det ser ut i marsvinsrummet, som vi nu väljer att kalla det. Yeah. Marsvin har tagit över lite mera från barnen. Ja, är det nu jag ska avslöja att jag inte har lyssnat på avsnittet? Ja, sluta det. Oj, vad är det här? Det är ett marsvinsrum. Åh, Gud. Sover ni här? Ja. Hör på hela golvet. Jag hör på hela golvet. Det påminner om när jag växte upp bland korna. Sov. Ja, det här var ju, men det är väldigt, jag tycker det är fint med att det är leopardmönstrade kuddar i alla fall. Ja, men det är hö och leksaker. Ja. Det är lite så här det ser ut i små hemma hos er och i. Ät inte upp alla tomaterna nu, Mini. Min dotter kan äta hur många tomat som helst. Ja. Ja. Okej, nu lämnar vi marsvinen. Det är fint på sitt sätt. Här är ju hur många tomat som helst. Jag tror att hon kommer att äta upp dem. En hel skål full med tomater. Och Sara Yang är orolig. Hon äter tomater som hon aldrig har sett. En tomater tomat. Hur många tomater blir det på en dag, Mini? Hur många tomater blir det på en dag? Någonstans mellan 500 och 600. Men nej, du får inte äta fler tomater nu. Ja. Annars måste jag gömma dem. Ja. Det är en stark start på den här podden, måste jag säga. Jaha. Då ska vi se. Nej, jag kommer inte ihåg när vi såg senast riktigt. Det var länge sedan. Det var väldigt. Nej, det var ölpodden. Just det, precis. Men det var ju, jag har inte så mycket minnen över den. Nej, av den överlag. Nej. Jag ska dock passa på att be om ursäkt för den här cola-incidenten, att vi aldrig provade kolan. Som kom. Ja, just det. Det var någon som ville det. Jag vet inte exakt vad som hände med kolan. Men vi kommer att göra det. Vi kommer inte göra det idag, men vi kommer längre fram och plocka fram 2 kolor och prata om detta. Men gissar du på att det smakar ungefär som en vanlig kola? Ska du tippa det? Men alltså, det var väl här var det kanske det intressanta smaken, skillnaden mellan Zero och Light, om jag minns fel. Och det finns en skillnad däremellan. Ja, men då kan vi testa. Vi kan ju testa alla. Vi kan testa den Stevia, Life. Vi har inte ens druckit. Skulle kunna göra. Och vi kan dra in en Pepsi där också. Absolut. Och Max och man skulle ha New Coke. Kommer du ihåg New Coke när det kom? Nej, är det samma som Jolly Cola?
Nej, New Coke var ju Coca-Cola. Så här var det ju att Pepsi-Cola seglade upp plötsligt och tog marknadsandelar. Dels för att de signade Michael Jackson och gjorde en massa reklamfilmer med honom. Och plötsligt så var Pepsi-Cola populär än Coca-Cola. Ja, detta och de, minns jag. Ja, och Pepsi-Cola hade en lite mjukare och lite sötare smak. Mm. Detta fick Coca-Cola efter lite om och men att bestämma sig för att vi gör ett nytt recept på Coca-Cola, så lanserar man detta som New Coke. Okej, okay, men man... finns det någon gammal Coke kvar? Ja, alltså det som är Coke nu, det är det gamla Coke. Okay. För att New Coke floppade totalt. För att den var för lik Pepsi? Nej, för att det var ingen som ville köpa den. Och de Nej, som den gillade Coke. Coke. Ja, de som ville ha Coca-Cola ville ju att det skulle smaka som det alltid. Men Cola måste ju lätt vara vinnare nu. Alltså jag vet inte, jag tycker det verkar gå ganska sådär för båda bolagen. Ja, det ska jag ju. Men Pepsi kanske är lite under. Jag kan återkomma i någon annan podd med siffror. ska du till en annan podcast? Ja. Filip och Fredrik, ja. Ja, jag kommer Fredrik kommer berätta om Cola. Jag kommer bryta ner börsvärdena i Cola-bolagen i Breaking News, ja. I nästa vecka. Men Cola tar oss osökt in på det som jag ville... Dr. Alban? Ja. Mm. Som jag ville prata om. Nej, det var inte alls det, utan det här med att jobba för ondskefulla företag. Jaha, då tar vi bort Dr. Alban. Ja, han är inte ond per se. Nej. Vad vi vet. Nej, han är inte, verkar vara en väldigt trevlig kille. Företag. Nej, han verkar vara en väldigt trevlig människa. Företagsam. Ja, men för att jag har precis tackat nej till ett jobb. Ja, men har din dotter bytt från tomater till banan. Ja, ät inte alla bananer. Nej, du får äta alla bananer. En banan max. Hon äter oss av huset. Alla frukter. Då får ni handla mer grejer uppenbarligen. Men jag gör ju det, jag handlar ju hela tiden. Nu har jag handlat säkert 40 tomater och de kommer vara slut imorgon. Väldigt märklig kost kan jag nog tycka. Tomater och bananer, det är det du handlar. Ja. Väldigt, ja. Ja, ja. Men, så länge ni är nöjda. Det är vi. Det här jobbet som jag tänkte här till, det hade säkert varit kul. Men det är då en, det är så här att liksom de nya producenterna av TV, nej men du behöver inte höra den heller, är ju företag. Ja, just det. Företag har ju börjat sponsra. Ja, de möjliggör produktion. Ja, vilket det är väl härligt, och det är väl den utvecklingen som man är på väg mot. Men då är det så här, jag blev erbjuden ett kanske jättekul skrivjobb för Svenska Spel. Oj, ja. Och då skulle de göra en humorserie. Och vad handlar den om? Oddssättning? Ja, precis. Nej, men det, och det vet jag inte, för jag kan inte säga heller liksom vad det här, för det är ju en serie som kommer bli av liksom. Så jag har väl du får inte säga det. Men jag bara kände så här, jag tyckte att det kändes okej. Nej, jag fattar. Magkänslan var lite så här, och jag frågade såklart, ja, hur mycket involvering kommer de ha? Nej, inget alls. Men såklart kan du ju inte prata om spelmissbruk och liksom. Nej. Sådär, och jag bara, ja, det här är inte alls involveringen. Alltså jag vet inte vad det kommer vara. Men, så det var nog liksom det som verkligen skälpte över mig med att jag faktiskt tackade nej. Och då mitt första mail som jag skrev till den här tjejen, som var jättetrevlig för övrigt, så att jag hade gärna jobbat med henne, men jag bara kände, nej, jag vill inte jobba med Svenska Spel. Då skrev jag, men det som typ var, så retuscherar jag mig själv, eller reducerar dig själv framförallt. Replikerade mig själv. Ja, reverserade. Revaxerade mig själv. Ja, det också. Men, och replikerade dig själv också. Skickat CC. Mitt första mail hade jag skrivit liksom att jag har lite moraliska betänkligheter kring Svenska Spel. Involvering. Och jag vet liksom inte själv vad gränsen till okej går. Nej. Är det... Alltså jag vet ju det grejer som inte är okej. Alltså svensk vapenexport. Om de vill göra en sitcom om en familj som hittar en landmina och så komiska situationer uppstår. Det är inte okej. Det hade du ändå velat skriva. Eventuellt. Men jag tycker inte det är okej. Jag hade tyckt det var okej. Den premissen här var som klippt och skuren för Sajang. Jo, men jag hade velat göra det utan svensk vapenexport involvering. Ja, jag förstår. Nej, men, eller så här, Swedish Match, som de skulle vilja göra. Swedish House Mafia. Ja, det hade varit helt emot. Det hade varit förkastligt. Men man kan tänka sig liksom att Swedish Match hade velat göra någonting där familjen, samma familj, fast nu måste alla röka. Liksom. Ja, nej, jag fattar. Bebisen jag röker. Och, ja, och jag vet ju också att... Nej, de får inte röka. Och jag vet ju också att Ikea och Max Hamburger kommer också göra
serien. Ja. Det är på gång liksom. Och det kanske man också kan tänka sig. Man får inte skoja om hamburgare. Nej, men liksom fett man. Skoja aldrig om. Man kan ju dö av hamburgaren också. Ja. Och Ikea liksom, man vet ju inte om det är någon som går bärsärkagång för de blir helt vansinniga för det är någon billig spokhylla som nej, inte går ihop och så yxmördar de en trebarnspappa. Alltså ja, det kan ju också hända. Så det är också så här potentiellt, alla rika företag är väl lite elaka liksom. Ja. Så jag visste liksom inte själv vad jag skulle sätta gränsen. Nu fick jag ju då, som sagt, jag skrev ju inte allt det här utan jag skrev bara mer. Alltså jag hade betänkligheter. Mm. Fast jag avslutade i och för sig mejlet med att jag, om jag hade gjort den hade jag gärna velat ha betalt ett trisslotter. Men jag hoppas att hon med vinst på. Garanterat. Tjäna 30 spänn på lotterna liksom. Åh. Ja. Och 25:e, äntligen, skap. Nej, ja, men det är bara svårt. Det är svårt. Och jag vet att Johan, han tackar ju nej till all reklamfilm. Mm. Bara konsekvent. Mm. Och det är ju skönt. Men så pratade jag med en filmare. Då hade han liksom varit lite konsekvent med att tacka nej till typ McDonald's. Men nu jobbar han för Betsson. Ja. För pengar. Är pengar. Måste du lägga in? Ja, men så är det ju. Så är det ju. Jag vet, alltså det är svårt. Det är svårt när moral och pengar inte möts. Ja. Nej men ja, jag vet inte vad jag ska. Jag har ju jobbat delvis med reklam och då är det ju inte, då gör man ju det. Men det blir ju, fast då gör du ju då, reklam, reklamen liksom, är ju ett syfte i detta. Jo, men man har ju ändå tackat nej till vissa företag kanske att jobba med reklam för deras. Men däremot jag har ju jag förstår. Förlåt, jag förstår det fullt. Nu räcker min dotter upp handen. Ja. Vad vill du, Minnie? Varför är det här ingen podcast? Ni pratar ju bara. Det är det som är en podcast, älskling. Vad lyssnar du på för podcast? Vad gör de där? Badar de? Och... Vadå? Om du lyssnar på podcast, vad gör de med de podcast som du lyssnar på? Bakar de och bygger någonting? De gör ingenting. De gör ingenting, det är bara en tystnad. Nej, det gör det är bara rent skitsnack. Jo, de pratar och det är någonting. Ja, men du lyssnar bara på tystnad? Ja. Okej, okay, då fick vi det avklarat. Bra. Kan klippa här, Jörgen. Va? Ska om du vill. Ska jag klippa? Nej, vänta. Inte klippa? Ska jag klippa? Ja, men... Ska jag klippa? Nej, vi får se. Eller ska jag klippa här nu? Men ja, nej, men... Är ni med? Jag klipper. Ja, jag vet inte var mina gränsdragningar går heller vad det gäller det där. Utan pengarna måste ju in, såklart. Sen så, vad fan... Jag ser bara på alla... Det är ju asroligt. Gud, kolla här. Snacka om att plocka självförtroendet bara. Ja. Vi har ju faktiskt 3-4 stycken. Gå och ät en tomat. Du får äta 5 tomater nu. Nej, 2. 5. Jätte. Ja. Du kan ta socker på dem kan man göra också. Nej, ketchup på dem. Ketchup och socker. Och socker. Ingen ketchup. Och senap. Ja, vad... Gränsdragningar, vad drar du gränsen? Ja, men jag har ju dragit gränsen precis som du, militär vapenexport, tobak och sådana saker. Men jag kan ofta känna att jag kan, sånt som jag själv på något sätt nyttjar, det kan jag väl jobba med på något, ja, något vis. Som Max hamburgare. Ja, det äter jag ju. Varför skulle jag då? Vad är jag äter också på Max. Ja, men titta där. Och sen alkohol kanske jag inte skulle ägna mig åt heller. Men det är väl de. Och sen så, ja, för fan. Ja, men för jag tänkte också, för jag har ju jobbat för Absolut Vodka och hatade det. Det gjorde jag ju typ när vi jobbade för Deluxe. Aha. Tror jag. Men jag åkte dit och körde liksom. Ja, de här turerna. Ja, precis. Så det var ju inte så här direkt. Det var ju inte liksom alkoholpromotion. Men det var ändå för. Ja, det var pengar som trickle down. Precis. Men då behövde jag ju dem. Ja. Ja, men det är väl alltid härligt. Behöver man inte pengarna, då behöver man inte göra det heller. Alltså det är ju all heder åt dem som... Bruce Springsteen är ju en annan som tackar nej till konsekvent i reklam. Ja. Och han ägnar sig ju åt så mellan varven. Så min man med Bruce, det är stort. Kanske det är den stort. Enda liknelsen mellan de två jag kommer göra. Nej, men det är ju self-made. Ja. Self-made man. Jag har stor respekt för det. Ja. Men, vad skulle du säga? Jo, men han brukar ägna sig åt ensamma kvällar framför TV och lägga ihop alla pengar som han kunde ha tjänat på alla reklamerbjudanden han fått. Men tackat nej till. Ja. Men alltså han lägger ihop, han tar ut pengar. Nej, alltså han... För att han, lägga ihop. Ja, nej, men han räknar ihop. Ut från en bankomat. Han räknar ihop, han räknar ihop alla erbjudanden han fått. Och okay. Vad han skulle fått betalt för detta. Ah, och sen ja. Så, det är 100 miljoner och det är 150 miljoner. Varför? Och så vidare, Vad måste jag gå? Ja, men du stör oss, gumman. Det gör jag inte alls. Du har en kompis här också. Är det din kompis eller är det Sillas kompis?
Det är båda kompis. Det är båda kompis. Och hamstern, är det vem sidan? Det är ett marsvin. Okej. Okay. Två stycken marsvin. Okej. Okay. Okay. Men hamstern, det var en hamster där också. Vem sidan? Nej, marsvin. Okej. Okay. Två marsvin. Så det är marsvinen som äter hamstern. Nej. Det är mat så att nej, säga. Nej. Nej. Vi matar marsvinen med hamstrar. Nej. Tomater. Vad är det då? Tomater. Matar du han? Nej, men är det därför tomaterna försvinner? För att du ger dem till marsvinen? Nej, jag äter upp dem själv. Ja, men du får äta upp dem för tomater nu får det räcka. Du sa ju fel. Okej, okay, jag måste sticka in med det här nu när ja. Du pratar här och Minni här och Silla här. Du och Johan är från Skåne båda två. Ja. Du är från någonstans runt Malmö-hållet. Ja, Malmö. Och Johan är Eslöv idag. Runt Eslöv, ja. Och du konstaterar att barnen inte pratar. Nej, men de pratar ju inte den dialekten som nej, ni har. Nej. Hur känner du och kanske Johan också? Nej, men jag vill adoptera bort dem. Det är väl så. Nej, men hur känner man för det? För att, alltså, det... Johan har ju byggt en hel act. Han har ju en stand-up rutin om det där. Så det kan ni gå in lite på World Tour of Scandinavia. Okej, okay. Vad säger han där då? Jag kommer inte ihåg. Kan vi bara rippa den rakt av? Ja, precis. Nej, att, jag vet inte, att han vill slå dem tror jag. Jag kommer inte ihåg riktigt. Du, förlåt, det ligger något under den mattan där. Ska vi lyfta bara se... Ett marsvin. Det var väl något skit kanske. Ja. Ja, jag tänkte att det var... Nej, men det är ju sorgligt. Men jag vet ju varför det är så, för det har jag ju kollat upp. Ja, men de bor ju här. Det är ju inte så jävla konstigt. Ja, men precis. Fast de hade ju kunnat välja att inte ta dialekten i alla fall. Men det är så här... Mm. Men tydligen, barn, de pratar som andra barn. Nej, det är de lär av barnen. Ja, men också att de förstår att de andra barnen kommer överleva föräldrarna. Att det är inbyggt. Aha, oj. Så det var sjukt. Ja, men precis. Precis. Så att om du hade varit på en helt öde ö... bara med dina barn, då hade de ju såklart pratat skånska. Ja, de har ju ingen annan lyssnat på. Nej, sätt, men om det hade kommit ett annat barn med en annan dialekt hade de direkt snappat upp den dialekten, oavsett. Det här hittar jag bara på. Men jag vet att, eller liksom, just det där med att dö, för det har jag inga belägg för. Jag hittar bara på det här, men jag vet att det är sant. Nej, men jag förstår vad du tänker. Inbyggt, ja. Liksom. Ja, men jag kan fatta det. Ja. Jag tänker, när vi var i Los Angeles, så, nej, San Francisco... Sak samma, i en stor stad i USA på västkusten. Så träffade jag en kompis där. Välgäng. Och hennes barn, hon är ju från Malmö. Och hennes barn pratar ju grov skånska. För att hon har ju inte hört andra barn prata. Nej, svenska. Men direkt när de träffades så började de liksom härma varandras dialekter. Mm. Så det gick liksom instant. Ja, men det vet man ju själv också att man gjorde. Om man tillbringade en vecka i Småland när man var liten. Så plötsligt så lät man ju som kompisarna i Småland. Ja, och samma Åsa sak. Nisse liksom. Ja, och samma sak om man var i Göteborg. Så pratade man plötsligt Göteborgs dialekt ifall man hade umgåtts med någon människa där. Mm. Konstigt. Men sen försvinner ju det när man kommer hem igen. Jag vet. Jag har en härlig hästskötare till mig som är en underbar tjej. Hon var på ett konfirmationsläger i typ en vecka. Och bytte helt dialekt. Och hon är vuxen. Eller liksom vuxen. Men vad är man? 16-17? Ja. Men det som var lite lustigt var också att hon bytte lite personlighet med sin dialekt. Ja, det kan man göra. Men det var också härligt. Och jag är lite ledsen att... Men sen blir det svårt för henne att komma tillbaka. Ja, det är tufft. För att då visste ju alla hur hon pratade och vem hon var sen innan. Liksom. Så hon hade aldrig chansen riktigt. Nej. För att annars är det ju för härligt att få göra. Och jag har en annan vän som jag samma sak, hon bor i England. Och hon är en annan människa när hon får prata engelska. Ja, men man utvecklar ju en persona per språk. Och dialekt också, tror jag, för den delen, till viss del. Men absolut, nej, men för det är ju liksom att min fru pratar ju en väldigt poshy engelska. Ja, hon pratar ju som engelska. Nej, hon pratar en väldigt poshy engelska. Indisk engelska. Poshy indisk engelska. När hon pratar engelska så pratar hon, det blev väldigt poshyt. Så du bara känns som, vem är den här kvinnan? Vem har jag gift mig med? Ja, men det blev lite så här, lite andra moves blev det plötsligt när hon pratar. Ja, men jag kan se det på henne. Ja, men hon det är då hon lever ut sin poshness. Ja, precis. Då har hon Knightsbridge attityd. Ja. Vad det nu innebär. Ja. I alla fall, jag låter ungefär lika tafatt oavsett vad jag pratar. Hello. Det var väldigt. Hello. Det känns inte som du bytte personlighet alls. Nej, jag är nog ganska mycket mig själv. Jordad och grundad i min skånska någonstans. Ja, det är härligt. Ja. Du, Hasse Alfredsson. Ja, alltså, kvinna Böske kanske. Hasse Andersson. Det var det han jag menade. Jag sa fel. Ja. Återigen sa jag fel. Guld och gröna skogar. För tal om att säga fel, varför fick jag inte sommarprata? Ja, när vi nu spelar in detta så är det ju dagen då årets sommarprata har blivit offentliggjorda. För några veckor sedan så offentliggjorde man ju den här lyssnarnas sommarpratare. Där var du inte heller med. Nej. Oerhörd besvikelse. Och idag har då listan kommit med folk då som ska prata här nu i P1. Och du var inte med? Nej. David Batra var med. Han har ju den pratat. Nytt och fräscht, ja. Under rubriken. Var det...
Och sen Robin Paulsson var som är. Oj, oj, oj. Och sen att det var inte sådär, så att jag trillade baklänges. Jag tyckte att den konkurrensen slår du på fingrarna. Utan några som helst problem. Jag tänkte så här, jag ska se, jag vill gå och hämta min telefon bara. Vi ska. Nej, jag klipper den. Nej. Rulla på den här. Sorry. Varför går det så konstigt? Jag är lite stel i min kropp. Alltså, han gick som någon slags grottmänniska ut härifrån. Ja, ska vi fortsätta rulla guldet eller? Nej, du kastar den på golvet som alla vi andra. Som alla vi andra. Man hör inte vad han säger riktigt. Så det... Fredrik sa att han kastade sin jacka på golvet och skrek och stängde dörren. Okej. Okay. Inget klipp. Ingen hör dig, vänta. Ja. Ja, men du kunde inte pausa. Vi ska testa en liten grej här nu. Helt on the fly. Vi ska ta och ringa en kille som heter Martin. Som är kompis till mig. Men också jobbar för sommarredaktionen. Vet inte han någonting om det här? Att vi kommer ringa och ställa honom till svars. Vi rullar fast du ringer eller vad? Varför inte? Nej. Ska vi klippa? Jag kan inte svara till Martin. Så, varför du inte fick sommarprata. Och vi tänkte se om han har någon form av motivering till varför. Ja. Så vi ringer honom här nu så får vi se vad som händer. Han har ju 3 barn stackaren, så det är möjligt att han hämtar på något fritids eller någonting. Vi ska se. Ganska sent då. Hallå? Välkommen. Jag har stängt av telefonen. Klarar inte. Tack för samtalet. Välkommen åter. Jag klippar inte bort det där. Ja, det var ju synd. Ja. Då fick vi inte reda på någonting. Vi kan se om vi kan ta reda på den då till nästa. Nej, jag tycker bara, vad känner du själv? Har du läst listan? Ska vi bara gå igenom här lite snabbt vad vi har. Att jobba emot. Ja. Men å andra sidan ska vi väl inte misströsta, för vi har väl, här är hela listan. Nu ska vi se. Den är väl ganska lång, är det inte? Förlåt. Men var är listan då? Ska jag klippa tills du hittar listan? Eller? Oj. Lena Olin ska inleda. Okej. Okay. Ja. Jag kan ändå känna, visst, absolut, fine. David Batra följer efter. Den platsen tycker jag du kunde fått. Ja, precis. Tvåa tycker man ju är det minsta. Sen har vi en kille som heter Chavos. Jag ber om ursäkt för uttalet ifall det är helt fel. Dirakti. Ska du bara läsa den här listan? Nej, men jag tänkte bara så här, och det tycker jag, fine, absolut inga problem. Callum Moreus tycker jag också du slår. Att jag slår? Nej, men att du borde ta hans plats. Alltså jag räknar upp folk som jag tänker, istället för Callum Moreus, sorry. Fast Callum Moreus har väl inte pratat innan? Han det... kan jag nästan tänka mig att lyssna på. Ja. Men vad kan han ha att säga? Ja, kort. Tom Åland, det kommer ju inte bli mycket sagt. Ta en väldigt tid för honom att prata. Clara Henry, fine. Det finns hur många som är. Lisa Marklund. Tack, vi är klara. Det räcker. Sara Young kan vi ha på den platsen. Vad har vi mer? Arash som är manager åt Avicii. Ja, om man har något att berätta så go ahead. Robin Paulsson, inget snack. Hans plats tar nu. Nilla Fischer, kan vara spännande i sig. Det finns hur mycket. Sanna Lundell. Nej, du har en krönika i Aftonbladet. Vi hör om dig varje vecka. Det räcker. Tack. Okej. Okay. Det finns ju många som helst. Det är flera stycken som vi kunde peta bort då. Ja, faktiskt. Så att jag är superbesviken. Tycker det är tråkigt. Men det du skulle ha av din kompis där som inte var en motivering. En motivering till varför det inte blev du. Vad som fick dig att falla gentemot Sanna Lundell. Ja. Det vill jag också veta faktiskt. Ja. Jag har också varit med Persbrandt. Va? Vad sa du? Nej, jag bara skojar. Nej, vad sa du? Jag sa att jag också hade varit med Persbrandt. Ja, oj. Ja, nej, det har jag inte. Skop. Ja, det har jag inte. Ja, men vad händer? Alltså det är inga rykten som jag vill ska komma. Hur var han? Nej, men det är alltså ingenting som jag vill prata om. Nej. För om jag inte får sommarprata. Om jag får sommarprata så kanske jag kommer ta upp min icke-befintliga romans med... En Snapchat-romans. Nej, att det var en sån Tinder-romans. Tinder. Vi skrev nej båda två. Eller, vad gör man? Hur funkar Tinder? Jag vet inte. Nej båda två. Nej, men man ska väl kryssa bort... Är det så att man får upp 5? Det är som den här frågequizen. Wordfeud. Det är som Wordfeud. Tinder och Wordfeud är ungefär samma sak, tror jag. Samma utvecklare, samma upplägg. Ja, precis. Jaha, ja. Nej, men det är någon som använder Tinder där ute, så kan ni ju såga. Nej, men jag tror man ser en bild och så ska man kryssa om man tycker det är något att ha eller... Kvitt eller dubbelt. Visst är det sjukt att vi alla lämnar det här lågstadiestadiet i livet? Nej, men det är jättesjukt. Att allting egentligen bara handlar om samma sak som vi ägnar oss åt på lågstadiet. Ja, fotokatalogen liksom. Men han, eller hon, eller den. Det är precis samma. Och det tar vi med oss genom hela livet. Härligt. Vi är på väg mot ruinens brant, känner jag. Ja, men det har vi varit hela tiden. Ja, jaha! Det är många meningar med, jaha! Är det något i det här som vi kan använda till någonting? Jo, ja. Eller vi tar en bumper här. Härligt, men... Du hade jättemycket att berätta, sa du. Ja,
jag tror jag berättade alltid på vägen till och från dagiset. Det var ju det med lägenheten och sånt, att jag eventuellt skulle, att vi eventuellt skulle sluta hela bottenplanet. Ta oss in till Veronica Melchior. Det här är bra när vi sitter och berättar om saker som vi... Ja, men då berättade jag det innan, du vet det här med lägenheten, så går man vidare. Ja, men att jag skulle göra ett stort hål in till Veronica Melchior, ta hennes lägenhet också. Ja. Ja, men vi är nöjda. Ja, kul. Hur länge har vi hållit på? 26. Kanon. Och det är ändå 20 minuter som ska klippas bort här. Jaha. Tur att du jag inte bestämde oss för att skaffa en podcast. Nej, du och jag. Det är blivit svårt. Men vad ska du sommar prata om, Fredrik? IVL Ascaris? Ja, just det. Det ska vi faktiskt ta upp. Borde inte vi ha någon presskonferens för vårt sommarprat? Jo, det tycker jag. Vem skulle hålla i den? Vi skulle ju kunna bjuda in någon och hålla Bibi i Röde. Den. Nej, vi är rätt nöjda med henne också. Jag tänker så här. Vi skulle kunna bjuda in någon till att moderera den här presskonferensen. Alltså någon känd människa eller bara... Ja, det kan vi väl ha. Det är någon jävla känd människa känner vi väl som skulle kunna göra det. John Glans. Exempelvis. Det hade gjort konstigt. Han är ju inte riktigt känd för att vara en moderator. Nej, men jag skulle kunna kolla med Lernström kanske ifall han är ledig. Ja. Jag försökte komma på vem det var. Jag bara skojar. Han är ju ganska van vid att moderera saker. Ja, ja. Han känns inte så flashy, va? Men jag tänkte kanske någon mer. Nej, men jag tänkte mer kanske någon sån... Du säger Johan Glans och tänker flashy. Ja, jag vill tacka. Men att det ska vara någon som... Ja, men kom då. Vem vill säga då? Med Andrea Reuter, liksom. Vem är det? Nej, men hon är så här filmkrönik. Nej, alltså hon är inte med i filmkrönikan. Men alltså hon modererar på filmfestivaler och... Annika Reuter? Nej, Andrea. Nej, det tycker jag är inte alls för okänt. Du måste tänka på att Sommar i P1 alltså leds av Ulf Elving. Okay, du måste ju tänka så. Då ska vi ju ha... Då skulle jag säga att Lernström är ett ganska bra. Vet han, Claes... Ingesson? Nej. Nej, vad deppigt. Är han död? Eller? Ja, det slog mig samtidigt som jag sa det. Var, förlåt, jag ber verkligen ursäkt. Nej, men vad heter han? Ja, men han som är aktuellt. Claes Elfsberg. Ja, men jag börjar titta i domäner som jag på något sätt har någon ringa Claes Elfsberg. Hej, du, vi har en podcast. Det är väl en 4-5-6 stycken som lyssnar varje vecka. Klabbe av Geierstam. Ja, Claes av Geierstam. Ja, men är det inte mer något sånt som ska moderera? Ja. Jag är bara rädd att om man släpper in Klabbe där så kör han. Jag tror inte det kommer bli så mycket annat sagt. Jag tror det kommer bli en jävla massa. Han kan spela lite skivor i pausen. Det kommer bli mycket musik. Nej, men jag tänker egentligen bara att vi i så fall samlas i studion, så har vi en moderator som då presenterar. Här har vi dem! Ja, årets Via Lascaris. Vad tänker du? Jag vet inte. Årets Via Lascaris sommarpratare. Ja, har vi dem? Det är alltså Erik Ekstrand, Jörgen Lötgård heter han. Sa Young också, är det Fredrik Sander. Och så motivering till varför vi... Och så är det, hur känns det? Alltså får vi ställa lite frågor. Vad ska du, Erik, prata om i ditt sommarprat? Ja, okej. Nu fattar jag vad det är för något vi pratar om. Har du sagt detta för sjätte gången? Jag är fortfarande osäker på om du har fattat. Men det är så jag tänker. Och det är där jag tänker att en Ulf Elving typ, eller en Lernström för den delen, eller en Glans, jag tror inte Glans skulle göra bort sig i de här sammanhangen. Jag tror inte Andrea Reuter heller skulle göra. Men jag vet inte vem det är. Nej, ja, men hon känns så proffsig sånt. Hon känns superproffsig. Du skulle kunna ha Karin Aleskjöld också. Ja, just det. Eller... Men jag vill inte ha någon som försöker vara rolig. De ska vara mer straight. Super straight. Ja, super straight liksom. Sanna Lundell får komma ihåg. Hon är, alltså, gränsen mellan straight och tråkig, den är tunn, jag vet. Men den finns. Är den inte? Jag trodde att det var samma sak. Ja. Nej, det är det inte. Men ja, nej, men så tänker jag. Det borde vi kanske ro ihop. Det går ju bra att komma med förslag på moderator. Gärna gör mat. Så att det inte kommer. För kungen. För Roger Maggio. Vi kan väl... Ska vi gå och knacka på? Nej. Åh, så dåligt. Jag känner redan att jag måste nog börja prata med henne för riktigt. Nu har det blivit som en hang-up. Men ni har ni pratat med varandra? Ja, det har ni. Lite till och från. Liksom. Men det är inte så. Tjena Sara. Det är inte så. Utan det är tjena Veronica. Ja, jag säger det. Hon säger. Hon bara, vem är du? Nej. Ja, det har ju ändå gått nu. Snart 10 år sedan du trodde att ni skulle bli hej och tjenis första gången. Alltså, vi snackar inte hej och tjenis, vi snackar bästisar. Ja, precis. Det har ju gått mer än 10 år. Och fortfarande hänt. Skulle ha varit bästisar. Så, ja, det är, hon har ju ändå berövat dig på 10 år av bästishet. Precis. Tänk vad jag hade varit. Ja, om jag hade varit bästisar sedan 10 år tillbaka. Då hade jag tror varit... du?
Veronicas bestis. Men beskriv... Vem är hon? Är det Johan Glans fru? Nej, det är Veronicas bestis. Det är Veronicas bestis. Det hade jag fått bli istället. Tänk, jag tror det finns en skiva som hade hetat istället för oh. Och vinnaren är, så heter det. Och bestisen är. Där, ja! Men om du skulle beskriva, och inte bara lullullet nu, nej. Om du skulle beskriva hur en bestisrelation skulle se ut, och då både gott och ont, vad skulle ni göra tillsammans, vad skulle ni bråka om, och vad skulle ni liksom, vad skulle ni ha för skilda ståndpunkter? Alltså, jag tycker liksom, som bestis så behöver man inte bråka. Ja, men det gör man ju. Du har ju, alltså jag har ju, det är klart att man har haft bestisar, men det är klart att man blir osams ibland, just för att man kanske umgås så jävla mycket som att till slut trampar varandra på tårna. Okej. Men vi var med att vi skulle nog, men vi kanske skulle gjort lite musik tillsammans. Du vet, äntligen ska Saras hiphop-karriär komma på fötter. Jag skulle lägga lite rhymes som du hade skrivit. Så hade vi suttit, men vi hade skrattat mycket. Jag har suttit och bara tittat på tv tillsammans. Tittat på Scrubs kanske. Scrubs. Du är kvar där 2006, hör jag. Ja, när vi träffades. Ja. Alltså, kommer du ihåg, vi såg i detta avsnittet när vi träffades sist. Åh, oh, JD. Det är här när JD håller på med hunden som är uppstoppad. Han är så härlig, hade vi sagt båda två. Ja. Det är inte mycket som står en bra kväll med Scrubs. Jag tror vi hade ätit lite popcorn och dipp. Dippat gurkstavar. Ja. Men vad hade ni skilt? Alltså, något bråk. Vad tror du? Vad hade hon retat sig på hos dig? För det gör man även hos bestis, alltså finns det grejer man retar sig. Ja, jag försöker komma på här. Vad hade Veronica retat sig hos mig? Nej, men hon hade väl tyckt att jag försökte ta mycket plats när hon skulle uppträda och sånt. Att du hela tiden är uppe och springer på scenen. Stage diver. Precis. Åh, nu kommer en bra låt. Sjung mig nu då. Precis. Hon bara, men du får inte göra det, sa jag. Jag har min publik liksom. Att jag försöker så här, så fort hon skriver ett inlägg på Facebook så sharear jag det med alla. Superlikar. Och superlikar med tummen. Kolla, min bestis. Ja. Maggio är ute nu igen. Ja. Att jag lägger upp massa bilder så här utan att fråga henne på henne och hennes barn. Som jag supertaggade. Tatt med någon annans mobil eftersom jag inte kan göra det med min egen. Så att att jag ska överlåna saker hela tiden. För då kan jag låna din mobil för att jag behöver lägga. Jag behöver ta lite bilder. Jag ta lite bilder på trädgården. Tycker hon det är jobbigt. Hon bara, men kan du ta någon annans för en gångs skull? För jag håller faktiskt kan du inte bara köpa ringa en ny? Ett viktigt samtal. Jag pratar med Hollywood. Ja, eller om du pratar med New York kanske. Jag vet Sony. Inte. Hon har lite filmstjärna. Och det som är sjukt med Veronica Maggio, som jag beundrar, jag verkligen tycker hon är fantastisk. Allt är sjukt med henne. Att vi är bästisar. Ja, det är det sjukaste av allt. Men att hon har ju en väldigt vardaglig attityd, tycker jag. Man springer på henne, jag springer på henne ibland här också eftersom man alltså, bor i krokarna. Hur menar du med attityd? Hon nej, men alltså hon ser, nej, hon ser väldigt vardaglig ut när hon kommer på stan med sin son eller dotter eller vad det är. Hon kan inte stänga munnen riktigt. Nej, men hon ser väldigt vanlig ut. Och sen när man ser henne på scen så är det star quality. Så tycker jag. Ja, så är det väl med de flesta stjärnorna? Ja, oh, Michael Jackson stack ut lite, tycker jag. Okej, just han. Om Prince är lite samma. Ja, fast jag menar så här, liten. Om man tittar på så här Natalie Portman, henne hade du inte känt igen om du hade sett okay. På stan. Eller Natalie Imbrug, alla Natalies egentligen. Ja, de går ganska obekvämt förbi. De är ju som ett stort Natalie-hav. Natalie-hav. Mamma. Ja, alltså Natalie låter coolt, men Natalie låter... Ja, det tappar skint. Ja. Ja. Har du ätit upp alla tomaterna? Yes! Nej. Ja, jag är besviken. Jag är besviken. Var kommer handdukarna? Åh, nej. Nu ringer du. Nej. Det tänkte jag låst nu. Silla! Öppna dörren, gumman. Hon släpper matcherna bara så här. Ja, men det får du inte göra. Ja, öppna dörren. Nu är jag tänkt Lilja. Ja, vi får säga hej då. Det händer alldeles för mycket här. Jag tycker vi rullar på det. Hej! Vad är det som händer? Vem är det som kommer? Ljuddoktorn. Ja, okej, nu stäng. Nu. Nej, rulla på det. Hallå! Nej, jag rullar inte på detta. Nu säger jag. Fredrik, ska vi säga hej då? Nej, men inte så. Hej då! Hej då! Nästa vecka så blir det precis samma sak. Hej då! Hej då! Hej då!